omkring 1900 så var elbilen och den förbränningsmotordrivna bilen ungefär jämbördiga och sålde ungefär lika stora volymer. Hej, mitt namn är Anders Holtz. Jag är teknik- och vetenskapshistoriker och jag arbetar som forskningschef på Centrum för näringslivshistoria i Stockholm. Och idag ska jag berätta om en av Sveriges bortglömda snilleindustrier skulle jag säga. Och också en förhistoria till den teknikutveckling vi ser idag kring batterier, lagring av elektrisk kraft och elbilar. Och huvudpersonen i dagens berättelse det är Valdemar Ljungner, uppfinnaren. Och honom ser vi här på den första bilden. Min rubrik idag, Valdemar Ljungner, elbilar på Stockholms gator redan 1900. Den har vi satt därför att just året 1900 är väldigt speciellt. Och just den här bilden som vi ser är fotograferad just det året. På hösten 1900 vi ser Valdemar Ljungner i någonting så ovanligt vid den här tiden som en automobil. Och inte bara en automobil utan en elektrisk automobil tagen ute på Djurgården. Några månader senare så kommer den här bilen att slå ett väldigt märkligt världsrekord på Stockholms gator. Nämligen i varaktighet när det gäller att köra bil på en och samma laddning. Och det var alltså ett experiment som genomfördes mitt i Stockholms innerstad. Och vi ska tänka oss uppfinnaren Valdemar Ljungner tillsammans med ett sällskap på Hotel Anglais vid Stureplan i Stockholm. Och så den här automobilen, en Waverly Electric som kör varv efter varv efter varv. Strandvägen, Narvavägen, Karlavägen, Sturegatan, Birger Jarlsgatan och så runt. I 12 timmar. Och det visade sig att batteriet det höll i inte mindre än 148,5 kilometer. Och det där var ett rejält världsrekord i den här tiden. Därför att de elbilar som fanns hade kört ungefär 62 kilometer på en och samma laddning. Så det var ett dramatiskt putsande på världsrekordet. En sorts triumf kan man tycka. Men det finns en förhistoria som alltid. Och om vi backar bandet och ser på Valdemar Ljungner och uppfinnaren själv. Vem var då det? Jo, det här är en prästson från Vilskekleva, en liten by i Västergötland. Född 1869. Han blev ganska så snabbt faderslös. Hans pappa dog tidigt. Men Valdemar han fick komma till Skara, skolstaden Skara, där han fick studera. Och han hade redan i tonåren väldigt klart för sig. Han ville bli uppfinnare. Och vid den här tiden, alltså 1800-talets slut, så är ju just uppfinnargestalten en sorts hjältefigur i Sverige. Man har liksom berättelser kring uppfinnare och industrialister på samma sätt som man förr hade haft kanske omkring krigarkungarna. John Eriksson är väl det perfekta exemplet när det gäller det där. Och Valdemar han var uppfylld av den där bilden och han drömde verkligen om att bli uppfinnare själv. Och han kommer till Uppsala där han studerar. Han fortsätter på KTH i Stockholm och han så att säga pysslar ihop sin egen utbildning för det område som han är intresserad av. Det är elektrokemi och det är så nytt så det finns egentligen inga riktiga utbildningar inom det området vid den här tiden. Så han skapar så att säga sin egen utbildning och börjar experimentera på kammaren. Han uppfinner den finurliga brandvarnaren pyrofonen som faktiskt säljer lite grann så där och ger honom liksom någon sorts känsla av att ja, det här är något jag kan ägna mig åt. Va? Han kommer hem till Skara och han börjar arbeta mer och mer kring en fråga som är väldigt het vid den här tiden
och det är just lagring av elektricitet, batterier. Det här är ett område där många forskare runt om i världen arbetar parallellt, därför att världen är på väg att elektrifieras, och det är klart att då blir det ju en oerhört viktig kärnfråga. Hur ska vi då lagra elektriciteten? Och den var ju inte löst vid den här tiden, den frågan. De första batterierna kom omkring 1800. 1859 kommer en fransk uppfinnare på lösningen för de första lagringsbara batterierna. Den principen som används vid den tiden, det är egentligen exakt den samma principen som vi har i dagens bilbatterier, alltså startmotorbatterierna i vanliga bilar. En blybatteri med elektrolyt, det vill säga den vätskan som så att säga leder elektronerna i från plus till minuspolen. En elektrolyt som var syrabaserad. De här batterierna, de var inte så himla dumma, de var ganska kraftfulla, de var ganska billiga, men de laddade ur väldigt fort och de var otroligt känsliga för stötar och skakningar. Det är klart att det här var inte en hållbar långsiktig lösning. Och det förstår Waldemar Jungner, och han börjar experimentera kring frågan om en annan princip för batterier. Hans idé är att vi ska inte ha en syrabaserad elektrolyt, utan vi ska ha en basisk alkalisk elektrolyt, den här vätskan som är ledande. Och ska man ha det, då får man byta metallerna i elektroderna, plus och minuspolerna också. Och därför börjar han experimentera med olika kombinationer av olika metaller. Experimenten drar ut på tiden. Det här är ett mödosamt arbete. Batteritillverkning och batteriuppfinnande är just en sån teknikområde där det går att uppfinna ett funktionellt batteri, men att uppfinna ett batteri som är både långsiktigt hållbart och som är ekonomiskt hållbart, det är någonting som är väldigt svårt och som då kan massproduceras. Och tiden går. Den lösning som Jungner kommer fram till, och nu är vi inne på 1890-talets allra sista år, ja, det är dels just en basisk elektrolyt, men han har hittat en kombination av nickel och järn för plus- och minuspolerna, alltså, som då kan fungera i en basisk elektrolyt. Och han har också ändrat hur man bygger upp ett batteri, och det är det vi ser på den här bilden egentligen. Alltså det är en sorts smala plattor som var och en innehåller en mängd små fickor. Och de där fickorna är perforerade, och inuti dem så sitter batterimassan, alltså då det som är av nickel och respektive järn i polerna. Och det här gör att det finns en maximal kontaktyta mellan elektroderna och elektrolyten, vätskan. Det blir alltså mycket, mycket mer effektivt. Den här metoden tycks fungera, och det är den som han genomför. Det här batteriet är inte fullt ut effektivt. Han byter metaller. Det batteri som han slår världsrekord med år 1900, det innehåller silver och kadmium. Och det är enormt effektivt. Men det är också enormt dyrt att tillverka den sortens batterier. Så att det kan man säga är en sorts publicitetsnummer för att genomföra det här. Men principen är alltså klar. Jag har faktiskt då tagit med ett batteri. Det här batteriet har jag fått låna på Tekniska museet. Och det är just ett sånt här Jungner-batteri. Ett så kallat NIFE-batteri. Och NIFE, det står för nickel och järn. Alltså de kemiska beteckningarna för nickel och järn. Det är förkortningen. Och det blev också sedan varumärket för de här batterierna. Och när man tittar in i den här batterilådan, då ser man själva batteriet, och det består av två stycken hopkopplade battericeller. Det är ju just battericellernas hopkoppling som gör att man säger att det är batteri. Det är liksom en ackumulation av battericeller som tillsammans ger kraften. Ja, det här är då på 2,5 ampere, så det är inga stora krafter egentligen. Men det kan man få genom seriekoppling.
Man kombinerar dem. Här ser vi på den här bilden en lite större batterilåda än den jag har med mig här. Om man då kombinerar dem ännu större, ja, då kommer vi få rejäla krafter och nu börjar det likna någonting. De kan man till och med sätta så här under en brandbil. Ett utryckningsfordon från tidigt 1900-tal. Och det här visar ju på de förhoppningar som var knutna till batteridrift överhuvudtaget. Och man såg det här som en framtidsteknik. Idag ser vi ju bilbatterier och elektriska bilar som på något vis framtidsvisionen för hela bilindustrin. Och faktum är att för drygt 100 år sedan så var den här diskussionen lika aktuell då. Omkring 1900 så var elbilen och den förbränningsmotordrivna bilen ungefär jämbördiga och sålde ungefär lika stora volymer. Så det var faktiskt en ganska öppen fråga vilken av de här teknikerna som skulle bli bärande. Och för Valdemar Ljungner så var det uppenbart att det var elbilen som var framtiden. Och därför var det ju så enormt viktigt för honom att slå det här världsrekordet också. Valdemar och hans hustru Hulda, här ser vi dem i elbilen än en gång, bestämmer sig för att flytta till Norrköping. Och när de gör det så är det återigen ett sånt här, ska vi säga, publicitetsnummer. De kör naturligtvis dit i sin elbil 170 km. Återigen på en och samma laddning. Inte illa kan man säga med tanke på väghållningen i början av 1900-talet. 1901 är de i Norrköping. De bor i en villa utanför staden och experimenten fortsätter. Men Valdemar Ljungners hälsa är inte den bästa. Han har varit sjuklig sedan barndomen och han har märkliga magsjukdomar, han har yrselanfall. Många säger att det här har att göra med de experiment han håller på med kemiska vätskor och tungmetaller, för det här är ju inte hälsosamma saker. Men arbetet fortsätter i en liten källarverkstad alldeles intill deras villa. Ett företag grundas, ackumulatoraktiebolaget Ljungner, för att sälja den här produkten. Och det ser nog ganska hoppfullt ut. Men det finns problem. Och det största problemet, det är den mannen vi ser på den här bilden där till vänster om en annan elbil. Nämligen Thomas Edison, alltså den tidens absolut mest kända och berömda uppfinnare i världen. Amerikanen med ungefär 1000 patent i bakfickan. Fonografen, glödlampan är bara ett par av dem. Och nu är det så att även Edison arbetar med ett projekt att utveckla just basiska laddningsbara batterier. Och han har lite grann efter Ljungner kommit fram till en lösning med just nickel och järn. Precis som Valdemar Ljungner. Frågan är då hur det här ska lösa sig, och det blir en patentstrid som går från land till land mellan storföretaget och den berömde uppfinnaren Edison och så den svenska okände ensam uppfinnarjocken kan man säga, Valdemar Ljungner, som ja, tidningarna älskar att skriva om det här. Det blir ju som en sorts David mot Goliat-relation. Det är ett härligt tidningsmaterial att skriva om hur man bedriver den här kampen i domstolarna i land efter land. Och det är klart att Edisons organisation och möjlighet att anlita advokater är en helt annan. Och han vinner flera av de här patentstriderna, även om formellt sett så visar det sig ju att Valdemar Ljungner ligger före i den här kampen. Men kampen avgörs egentligen aldrig. För vad som händer är att 1905 så sker det en eldsvåda i den här verkstaden där man har arbetat med de här försöken i Norrköping. Hela verkstaden brinner upp, hela materialet. Till och med elbilen, den här Waverly Electric som stod utanför, den brinner upp den också. Det är en hemsk eldsvåda. Och Valdemar Ljungners hälsa var ju bruten redan tidigare. Ekonomin är i kras. Och faktiskt släpper han hela projektet och lämnar det ifrån sig. Och börjar ägna sig åt andra uppfinningar och andra ämnesområden som han intresserar sig för.
Men vad händer med uppfinningen? Jo, det finns ju folk som ser potential i detta. Och Jung har ju arbetat med många metallkombinationer som jag nämnde. Och patentstriden, ja, den är ju knuten till den här kopplingen mellan nickel och järn. Det inser en del finansiärer. Och en av de mest inflytelserika är Robert Ameln. Också en ingenjör med väldigt starka ekonomiska muskler skulle man kunna säga. För att han hör till den norska affärsfamiljen Ameln. Alltså den familjen som vi känner igen idag i namnet ABBA. Med Kalles Kaviar och så vidare. Alltså aktiebolaget Bröderna Ameln. Och Robert Ameln, han ser potentialen i detta. Han har pengar att investera i uppfinningen. Och han använder en annan kombination än nickel och järn. Nämligen nickel och kadmium. Vilket gör att patentstriden, ja, den börjar rinna ut i sanden. Och Ameln bygger en fabrik. Först i lilla Flisryd i Småland. Där tillverkningen faktiskt kommer igång omkring 1910 av de här batterierna. NIFE-batterierna heter de fortfarande, fastän det då är nickel och kadmium i batterierna istället för nickel och järn. Affärerna går riktigt bra. Batterifabriken byggs ut. Man investerar mer och man bygger en helt ny anläggning i Oskarshamn som ligger bara någon mil ifrån Fliseryd och ligger mycket bättre till vid kusten vid en stor hamn där man kan exportera. Och de här batterierna börjar få helt nya och flera användningsområden. Man börjar framförallt sätta dem i järnvägsvagnar och lok eller stora fartyg. Stora anläggningar där man behöver batterier, där batterierna kan vara lite tyngre. Man släpper den här billösningen då egentligen och funderar på helt andra tillämpningar. Och det visar sig vara väldigt framgångsrikt. Företaget växer, här har vi personalen allra första året när fabriken i Oskarshamn invigdes 1917. Den blir allt större. Man skaffar sig ett huvudkontor i Stockholm på Riddargatan och också en fabrik in i huvudkontorets, inne på gården där. Och så får man nya filialfabriker på flera olika håll, först i Sverige men också runt om i världen. Här ser vi en bild på fabriken i Italien. Men snart nog så kommer fabriker att etableras faktiskt i de flesta världsdelar. Ett 40-tal fabriker. Vi har alltså ett litet men dock multinationellt företag som är oerhört framgångsrikt inom en ganska så smal nisch batteritillverkning. Marknadsföringen är aggressiv och påhittig. Till exempel använder man NIFE-batterier vid öppnandet av Tutankhamons grav, alltså en världssensation i början på 1920-talet. Och då är förstås Jungnerbolaget där och gör reklam kring detta. Och ni känner ju igen, man ser den här bilden så känner ni ju igen, återigen, battericellen där vid sidan av. Och lyktor tillverkar man då också, NIFE-lyktor kopplade till batterierna. Det var ju också så att företaget fortsatte att heta Jungner, alltså Svenska Ackumulatoraktiebolaget Jungner, trots att Valdemar Jungner inte hade ett dugg med bolaget att göra längre. Men det var ett så starkt namn så man fortsatte med det. Och verksamheten den breddas. Man gör motorcykelbatterier, man gör radiobatterier. Radio var en stor sak när det etablerades på 1920-talet. Och sen längre fram, ja, då kommer kriget. Andra världskriget innebär en renässans kan vi säga för elbilen. Ja, och då är Jungnerbolaget där och tillverkar batterier för elbilar. Naturligtvis gör man det. Och det är lönsamt under just krigsåren, men sen slutar den teknikutvecklingen återigen därför att den kan inte konkurrera med förbränningsmotorbatterierna när väl tillgången på bensin ökar igen efter andra världskriget. Men också skyddsrumsbelysning under kriget tillverkade man. Eller varför inte i samarbete med ASEA, vindkraftverk, där man dock behöver lagra energin i batterier naturligtvis. Men verksamheten breddas extremt. Man tillverkar grammofonskivor, man tillverkar
Man har ett glasbruk som tillverkar glasserviser, optisk utrustning eller varför inte som här, glaskaffekokare eller kaffepannor i glas i det egna glasbruket. Verksamheten sprids och den växer som ett träd som inte har beskurits, kan man säga. Och Robert Amund driver det här företaget från 1910 fram till 1959. Då börjar man samla musklerna för att fira 50-årsjubileum. Tråkigt nog så dör Robert Amund själv, patriarken, bara månaderna innan det är dags för det stora jubileet. Hans son tar vid. Han kommer inte att få det lätt, för han måste då bära det här arvet. Och när han tittar på räkenskaperna så visar det sig att framgångarna har varit något av ett luftslott och ekonomin är inte alls så solid som den verkade vara. Här firar man jubileet på Berns i Stockholm med världsstjärnan Eartha Kitt. Men bakom kulisserna visade sig att Jungner-företagen är i kris. Vad man gör då är att man klipper av gren efter gren efter gren på det här trädet och kvar blir till slut just bara batterierna. Just det här visar sig vara framgångsreceptet. Det som ser ut som en dödlig kris går faktiskt att övervinna, och Jungnerbolaget, som nu heter Nifi istället, har tagit sitt företagsnamn efter produkten då. Fokuserar på huvudprodukten, batterier, fortfarande samma princip. Tillverkar dem på nya sätt och återvinner lönsamheten, och här kan företagsledaren Amund jubla i Veckans affär och visa hur staplarna och kurvorna pekar uppåt och lönsamheten ökar igen. Nu är vi inne i mitten av 70-talet. Krisen är över. Man har moderniserat batterierna som nu ser ut på det här viset, Nife Blocks, och börjar bli en världsprodukt på nytt. Det går så bra så man börjar investera. Man bygger en stor och imponerande fabrik i USA. Där tömmer man nästan hela kapitalet. Och då har man lite otur, för att den amerikanska marknaden är väldigt svår att slå sig in på. Och i mitten på 70-talet, ja, då går världskonjunkturerna ner. Marknaderna krymper och batteriförsäljningen minskar. Nife Jungner lyckas inte sälja batterier i USA. Hela det här äventyret slutar i katastrof och kassorna dräneras. Jungnerbolaget går i konkurs. Hela 80-talet skulle jag säga är en tid av ägarbyten och förvirring. Fabriken i Oskarshamn, som på något vis till slut är det enda som är kvar i verksamheten, ja, den blir en bricka i det här stora börsspelet som sker på 1980-talet. Man förväntar sig hela tiden att den här fabriken ska försvinna, och kan man verkligen driva en sån produktion i Sverige? En tid så är fabriken i Oskarshamn del av Anders Walls finansimperium. Det går sedan över till Volvos motsvarande och kanske ännu större imperium. Och sen kommer en punkt då Volvos investmentbolag Cardo tillkännager att man har sålt fabriken i början på 90-talet. Och då har man sålt den till en fransk konkurrent som faktiskt har utvecklats i efterföljd av det gamla Jungnerbolaget, alltså med en produkt som var en kopia av Jungners patent en gång i tiden. Och det här företaget bara 10 år tidigare var nära att köpas upp just av Nife Jungner i Oskarshamn. Men då blev det alltså tvärtom. Och franska företaget som är på väg att bygga upp en världsdominans när det gäller basiska batterier köper föregångaren i Sverige. Och många tänkte att det här är nog slutet på historien. Och det var mycket nära. 1992
så står en förman på fabriken i Oskarshamn på den här bilden och läser upp ett besked. Vid den här tiden så har det franska företaget lagt ett ultimatum mellan två dotterbolag, ett i England och så den svenska fabriken i Oskarshamn. Bara en av de här två kommer att få vara kvar. Och de anställda vet inte vilket som ska dra vinstlotten och vilka som ska förlora. Och precis det här ögonblicket vi ser på bilden, ja, där läser han upp resultatet. Och faktum är att bara sekunderna efter får vi föreställa oss att arbetarna börjar jubla. För det är alltså Oskarshamn som blir kvar och den brittiska fabriken som låg i Redditch, ja, den gick i konkurs och idag historia. Men fabriken i Oskarshamn, ja, den lever kvar mot alla odds skulle man kanske säga. Den finns där alltjämt idag. Och den har ju naturligtvis utvecklats på väldigt många sätt. Och batterierna har ju utvecklats på väldigt många sätt. Idag så säljer man inte bara batterier utan man säljer säkerhetssystem. Komplicerade, datoriserade säkerhetssystem för stora anläggningar. Kärnkraftverk, oljeriggar, stora sjukhus eller flygplatser eller anläggningar i extrema väderförhållanden. Platser där man inte får lov att ha ett elavbrott på bara ens några sekunder för att det kan få fatala följder. Där behöver man oerhört pålitliga batterier som kan ta vid i det där lilla spannet som uppstår innan reservsystemen kan kicka igång istället. Va? Så att det här är en otroligt smal nisch, men den har visat sig extremt framgångsrik och idag så har ju det här företaget den svenska fabriken som ju då är den äldsta fabriken i den franska koncernen som täcker hela världen. Det är inte bara den äldsta utan också den mest lönsamma delen i hela det här konglomeratet. Så man har hittat en sorts livskraft som är ganska anmärkningsvärd i svenskt företagande idag. Och inte minst har det inneburit att man har blivit väldigt, väldigt duktig på återvinning. Och man är världsbäst på att återvinna batterier idag och Sverige har ju väldigt hårda regler när det gäller just återvinning inom batteriområdet. Vilket har varit en plåga men efterhand blivit en tillgång och en lönsamhetsfaktor i det att man har utvecklat det här. Och det märkliga är ju att de batterier man tillverkar idag, ja, de bygger faktiskt på precis samma princip som den som Waldemar Jungner en gång tog patent på. Så alltså batterierna som Waldemar Jungner tog patent på 1899 och slog världsrekord i Stockholm med år 1900. Ja, det är precis de som ligger till grund för dagens batteriteknik inom det här området. Och då kan man ju fundera som historiker. Om man får lov att göra någonting så förbjudet som att vara kontrafaktisk och fundera på vad hade hänt om inte om hade varit. Vad hade hänt om vi hade fortsatt med den här teknikutvecklingen inom till exempel bilbatterier som ju faktiskt var på gång åren kring 1900. Det är ju, vi ska inte kalla det för tillfälligheter, men det är ju vissa speciella faktorer som gjorde att det blev förbränningsmotorn som dominerade 1900-talet. Och en helt central faktor i det är ju Henry Ford och massproduktionen och tillverkningen av T-Fordar i Detroit som fick så många efterföljare och blev så oerhört lönsam och framgångsrik och slog ut alla andra alternativa lösningar för att driva bilar egentligen. Så det där skulle jag säga är en väldigt viktig förklaring. Men en annan lite paradoxal förklaring, ja, det är att det faktum att bilarna, förbränningsbilarna, fick batterier. För att det man uppfattade 1900, det var styrkan för elbilen. Det var att den var ren, den var tyst, den var lätt och pålitlig. Medan förbränningsmotorbilen, den var smutsig, bullrig, visserligen billig. Men besvärlig och opålitlig. Och så hade den startveven. Och startveven, det var kanske det mest opålitliga med hela bilen. Och också dessutom farligt. Medan man kunde trycka på en knapp för att starta en elbil så skulle man veva igång förbränningsmotorbilen. Och det var ju ett problem.
Men när man lanserar startmotorer med batteri, och det tror jag var Cadillac som gjorde det först, ja, då slår man ut även den konkurrensfördelen för elbilen. Och någonstans där så stannar ju den här historien och den där utvecklingen. Och det är ju först på de senaste, allra senaste decennierna som vi ser att den tar fart igen. Och ja, nu får vi väl se var den slutar någonstans. Men det är värt att komma ihåg att det finns en rätt så spännande förhistoria till det som sker idag inom batteriområdet. Och med det så skulle jag vilja tacka för mig. Whoa!